Det är en giveaway. Giveaway på min kanal. Giveaway varje dag. Disclaimer alert här. Det är inte giveaway varje dag. Men idag ska vi ha en giveaway. Den är rykande het. Och för att vara helt transparent här då, gott om folk, om det här är inte ett betalt samarbete. Det här är faktiskt inte ett samarbete överhuvudtaget. För den enda giveawayen som jag kommer att ha här, eller rättare sagt den enda produkten som jag kommer att ha här, den kommer jag ge bort. Så hela det här konceptet bygger på att jag har fått en grej från Ducky. Och jag kommer ge den vidare till er. För de frågade mig, hej, skulle du vilja ha den här? Jag sa, absolut, den skulle jag vilja göra en giveaway på. För jag har redan Duckys tangentbord som jag använder idag. Och det här kanske ni vet redan, eftersom jag har gjort en video på detta en gång i tiden. Och så är det med det. Men i alla fall, de har fått in ett nytt tangentbord som heter Ducky. Det här var keycapsen, ja. Som heter Tinker 75. Ducky Barebone Tinker 75 heter det faktiskt. Och hela konceptet bygger på att du ska kunna bygga... ditt eget tangentbord. Så man köper tangentbordet, alltså helt rent. Sen köper man keycaps. Och sen så köper man switchar. Så man configurate your own keyboard. Man gör sitt eget keyboard, gott om folk. Och om man inte känner att det är någonting för er. För det är säkert massvis med folk som bara känner att, men varför skulle jag vilja göra det? Då kan man köpa Duckys Barebone Tinker 75 färdig med keycaps och switchar. Men i alla fall, så här ser den ut. Den människan som kommer få den här giveawayen kommer ju få den här lådan som jag har öppnat och pillat lite på. Hoppas att det är okej. Det här, gott och folk om, är hur projekt Tinker Barebone ser ut helt ren, utan switchar, utan keycaps på. Här står det, projekt Tinker. Där har ni projekt Tinker. Så här är den, helt ren. Sen får man välja vilken switchpaket man vill köpa. Detta är Baby Kangaroo. Det är helt nya switchar på marknaden för den delen. Kommer en liten fin låda så här. Oj, hallå. Släpp in mig. Så tar man ut en switch så. Oh my god. Det är nästan så jag skulle vilja testa det här innan jag skickar iväg det. Jag kanske tar den här giveawayen själv. Anyhow. Man tar sin lilla switch och så tar man sitt tangentbord. Detta är för övrigt ett 60-procentare som ni säkert ser. Sen sätter man bara på den så här. Pup. Easy peasy lemon squeezy. Där har ni den. Det var inte svårare än så, gott folk. Absolut inte. Sen så tar man sina keycaps som man då har valt. Och i det här fallet så är det ett... Hade inte jag massa keycaps? By the way, jag måste bara kolla ifall jag har keycaps liggandes. Vet ni vad? Istället för att öppna det här paketet som någon av er ska få, så tar jag en av mina keycaps som jag har på mitt tangentbord. Släpp! Release the keycap! Ja, men snälla mom. Då tar vi det här. Så. Oj. Jag skrev precis ett långt meddelande. Filip! Människan som har skickat alla de här sakerna till mig, han fick ett jättelångt krypterat meddelande nu bara för att jag lyfter mitt tangentbord. Anyhow, sen tar man sin lilla keycap. I det här fallet så är det en F5 jag precis har plockat av. Vilket är helt sjukt fel, för den F5 ska ju naturligtvis inte sitta här. Sen trycker man dit den. Och där har du den. Jäklar. Oh my lord. Det här kändes nice. Det är för övrigt USB-C intag eller ingång på det här. Filip, kan du inte skicka till sånt här tangentbord så jag kan få testa det? Har ni World of Warcraft keycaps eller? För i sådana fall vill jag ha dem. Och så enkelt är det. Och som sagt, man behöver inte köpa switchar vid sidan av eller keycaps vid sidan av. Utan man kan köpa det här helt och hållet ihopsatt om man vill det. Det kommer finnas länk i beskrivningen. Det ni behöver göra nu för att vara med på den här giveawayen, det är att skriva en liten kommentar i kommentarerna. Skriv en kommentar i kommentarerna om varför just ni skulle vilja, eller rättare sagt skulle få hela det här paketet med tre olika saker. Så kommer Ducky, eller han som är ansvarig för Ducky, att välja ut en kommentar och skicka allt detta till mig, dig, er. Det vill säga, han kommer skicka en lapp till mig, så kommer jag sätta den lappen på paketet. Och så kommer jag lägga ner alla de här sakerna i paketet. Och så kommer jag åka till posten och så kommer jag skicka alla de här sakerna till just dig. Så
som har fått den giveawayen. Gott om folk om det här. Det var den första videon på min vloggkanal på 150 dagar. Och den videon var en present. Gott om folk om det kändes rätt skönt ändå. Vill ni ha fler videos här på kanalen med lite giveaways som jag öppnar och testar, så får ni jättegärna lämna en fet tumme upp, så ska jag ta och ringa till Ducky och säga hej, vet du vad? Jag vill ha fler saker som jag kan ge bort. Jag tror att jag skulle kunna lösa det faktiskt. Eller vad tror ni, Ducky? Vad tror ni om den lilla, vad tror ni om den idén? Anyhow, gott folk, vi ses i nästa video här på kanalen. Och det, jag kan nästan lova att det inte blir en Pokémon-video. Eller så blir det en Pokémon-video. För jag fick ett annat paket häromdagen med massa booster-packs som vi ska plocka upp. Och det borde vi göra en video på. Vi har köpt 10 stycken booster-packs och öppnar dem kanske. Ska vi göra det? Ja, nej. Yes, no. Gott folk, vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då.